Ja, kjære venner, da har vi nummer 13 ut på isen. Det ingen ringer enn Rebecca Emanuelsson fra Sverige. Og Rebecca, fortell våre seere litt hvordan kortprogrammet ditt gikk I dag. Jo, det gikk helt ok. Ja. Jeg gjorde det jeg skulle gjøre med dem ensam. Ja. Det noe, kan du fortelle de positive sidene ved løpet ditt? De negative? Ja. De positive siderne ved åpningen, og de negative. Kan du fortelle litt om det? Det positive var at jeg stod på benen. Og det negative var vel at jeg mistet flippen. Et hopp. Ja. Hvordan ble poengsummen I dag? 43. 43? Det jo rett bra. I hvert fall I konkurransen nu under kortprogrammet. Ja. Ja. Ja, det jo det. Så du har et godt utgangspunkt for friåpningen? Hva sa du? Da har du jo et godt utgangspunkt for friåpningen. Og da kommer du til at, hva kommer du til å gjøre da? Jo, du kommer til at attackere. Gjøre det beste. Ja. Rebecca, hvor I Sverige kommer du fra? Ja. Hvor I Sverige kommer du fra? Stockholm. Stockholm? Ja. Hur är läget med konståkning I Stockholm nu om dagen? Jag vet inte. Du vet inte? Nej, det är bra. Ja, I din egen klubb då? Det är bra. Bra? Många många åkare eller? Ja, många bra åkare. Ja. Hur många åkare har du? Hela klubben. Ja. Jag vet jag inte, 50 kanske. 50? Ja. Ja. I din klass? Två stycken. Ja. Varför blev du intresserad av konståkning? Ja, jag gick på skridskoskolan när jag var liten. Såg jag de stora tjejerna åka efter. Mm. Och då sa jag till mamma, wow, det vill jag också göra. Ja. Så jag började åka konståkning. Ja. Du såg dem gick runt alla killarna på isen med hockeykuller och så? Ja. Ja. Vad ditt mål med konståkningen? Att bli så bra som möjligt. Och bara bli bra som möjligt. Och då är det ett OS-guld som är ett saken. Ja, ska försöka. Ja, försöka det på det. Nu ska jag fråga dig några historiska. Är du lite känd I konståkningshistoria? Jag vet inte. Nej. Nej, men hvis jag säger till dig. Det är en svensk. Han har 10 världsmästerskap I konståkning. Vem är det jag talar om då? Kristoffer Persson. Nej, som han har inte 10 världsmästerskap. Jag har ingen aning. Nej. Jo, det är en man som heter Salko. Ja. Han känner du? Ja. Ja. Han var tränare för en annan stor konståkare, en kvinnlig konståkare. Men hon var norsk. Och vem tror du jag talar om då? Jag vet inte. Hon har 3 OS-guld, 10 världsmästerskap, 6 europamästerskap I konståkning. Tidernas största konståkare? Nej, jag vet inte. Det är bara en. Ja, jag vet. Jag kan inte namnet. Sonja Henning? Ja, just ja, det. Ja. Ja. Hon var faktiskt tränt av Sarko. Ja. Har du varit I Norge förut? Nej. Det första gången? Ja. Ja. Hur tycker du grannlandet I väster är då? Jo, det är fint. Ja. Ska du på någon tur mens du är här? Ja, kanske. Ja, ta en tur till Oslo och titta lite här och där. Det många svenskar som är I Stockholm eller är I Oslo nu. Det är det. Många som jobbar. Ja, mycket. Men då får jag gratulera dig för insatsen, Rebecca, och så talas vi vid efter friåkning. Ja. Vi får prata lite om friåkningen din också. Okej? Okay? Ja. Tack. Tack.